Var du rädd? Mm. Var du rädd, sa? Mm. Var du rädd? Mm. Jo, var du rädd. Är den här? Ja. Varsågod. Ja, Simon lovat att fixa den då. Kom igen då. Rätt fokus! Alla röda fingrar, röda! Vad händer nu då? Någonsin, varsågod! Varsågod, noga! Lämna utrymme där då. Asch. Oj, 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 vad händer den? What's happening? Vad sa du? Slalomtåkedrift? Ja, skicka in den dit. Direkt.